Akvarell, skissa, trä, textil, keramik, glas, silversmide, ull. Sen har det varit vissa kurser man har känt så här, jaha, men ska man hålla på med det? Typ lite så, bara okej då. Men det har visat sig vara jätteroligt. Det är också det att alla kurser är lite olika. Vissa har ju liksom 3 veckor, andra kanske 2 veckor. Vi har haft någon kurs som var 1 vecka. Det är verkligen några har så här, åh, den här kursen. Det här älskar jag. Ett material till exempel som de aldrig trodde att de skulle ha att göra med. Eller kunde föreställa sig. Så jag tänker det är ju jätteroligt att få göra det. När det är någonting som man också känner sig lite osäker. Man tappar bort sig själv väldigt ofta i vardagen och bara liksom med alla telefoner och allting liksom. Men just att komma till ro och verkligen sitta med en pensel ute någonstans och bara måla det man ser. Eller liksom sitta och fila på en ring eller... Det är väldigt viktigt faktiskt. Alltså jag pluggar upp mina betyg också på allmän kurs. Jag hade ju inte kunnat titta på komvux eller på, alltså det är inte någonting för mig. Då kan jag vara här och göra någonting kreativt och sen, det är en helt annan sak.